Da skal vi gjennomføre en dataanalyse på et datasett som vi har fått utdelt, og vi skal se på litt deskriptiv statistikk. Jeg blir å vise hvordan man gjør det her både i SPSS og i Excel. Vi har fått et datasett som heter ansatte, og her er en forklaring på hva som vi finner i det datasettet. Vi har noen forskjellige kolonner her som heter kjønn, bilmerke, årslønn, alder, ansiennitet og nivå. Og det her er altså et antall ansatte i en bedrift som har fått spørsmål på de her forskjellige tingene. Hvilket kjønn, hvilket bilmerke man har på sin bil, hva man har for lønn, hvor gammel man er, hvor lenge man har vært ansatt, og så nivå. Det handler om hvilket nivå man er ansatt på, om man er selger, mellomleder eller leder. Så det er tre forskjellige nivå. Ja, vi ser jo også her ute hvilke verdier som det her kan ha. Så det som står her lengst ut, kjønn, bilmerke, årslønn og så videre, det er våre variabler. Det er litt viktig. Og det som står her ute, her står det jo allerede, men det her er verdiene som vi har fått oppgitt i datasettet. Og det første spørsmålet skal vi se på. Her er det en tekst der vi skal fylle inn tall. Vi skal se på antall kvinner og menn i datasettet, gjennomsnittslønn for kvinner og menn, hvem som tjener mest og minst, medianlønn for kvinner, så det er litt forskjellige ting som vi skal finne ut av. Vi ser at det er ganske mye som handler om hvorvidt det er en kvinne eller en mann. Og så det er den variabelen som heter kjønn. Og så ser vi at det er mye om lønn her. Gjennomsnitt, median, standardavvik for mennenes lønn, konfidensintervall, kvinnenes lønn. Så det er altså to variabler her som vi er interessert i. Og vi skal sammenligne litt mellom de her gruppene, at kvinner og menn er to forskjellige grupper der vi sammenligner kjønn, nei, der vi sammenligner årslønn. Så vi skal se på dette først i SPSS. Nå er vi i SPSS, og her ser vi de her kolonnene med forskjellige variabler i. På kjønn så ser vi, da står det 1 og 2. Og her og nivå så står det, her finnes det 1, 2 og 3. Og vi kan gå på variable view for å se hva det her betyr. Her har vi de forskjellige variablene, kjønn. Vi ser hva det er, vi vet litt forskjellige ting om det. Men her på values så kan vi trykke på de her tre prikkene her. Og da ser vi at 1 betyr kvinne og 2 betyr mann. Om vi gjør det samme her på nivå så ser vi at okay, 1 betyr selger, 2 mellomleder og 3 betyr leder. Og ellers så er det jo ganske så forståelig hva det her betyr. Ansiennitet er antall år, alder, ja, årslønn og et tall. Og bilmerket det står jo skrevet ut med ord. Så nu ska vi se, vi ska sammanligna årslön mellan kvinnor och män. Så vi kan gå på analyze. Så när vi ska regna ut deskriptiv statistik då går vi på descriptive statistics. Och här finns det lite forskjellige möjligheter. Om vi går på det som heter descriptives så kan vi få ut deskriptiv statistik för en variabel för sig. Och det kan ju vara intressant. Men här kan vi liksom få flera ting gjort samtidigt när vi går på explore. Och när vi kommer till explore så kan vi alltså se vilken, vad är det som är avhängig här? Och vi önskar se om lön, årslön, den kan vara avhängig av kön, att vi delar upp det. Så factor list, då delar vi upp i olika grupper och så kan vi se vad är årslön för kvinnor, vad är årslön för män. Vi kan gå på statistics alltid och se om det här är ting som är intresserat i. Vi får ett 95% konfidensintervall för genomsnittet här. Och det är ju det vi har lyst på i uppgaven. Så vi trycker på OK. Och då kommer vi in i ett något som heter output här. Då skrivs det ut det som vi har analyserat. Och här ser vi att vi får över, så får vi bara se okej, okay, årslön för kvinnor och män. Då står en här, det är hur många kvinnor och hur många män. Det var ju ett spörsmål som vi har fått. Och här så kan vi också se, om vi blar ner här så ser vi att det är delt upp på kvinnor här och man här. Och här har vi alla möjliga intressanta detaljer om kvinnornas årslön och männens årslön. Så vi ska analysera det här för att få satt svar på våra spörsmål. Så här har vi tagit med oss resultaten från SPSS. Som sagt, antal kvinnor och män i datasättet, det ser vi här ganska enkelt. Det står att det är att n är lik 32 för kvinnor och 18 för män.
Genomsnittslön för kvinnor och män, det är ju det fina nu när vi har gjort en sån här explore. Det är att vi får ut det här delt upp på kvinnor och män direkt. Så för kvinnor så ser vi här uppe, det är alltså 466 816 kronor. Och för män så är det 456 147 kronor. Den ansatte i utvalget som tjänar minst och de som tjänar mest, det kan vi se. Det, om vi hade gjort det här på en, om vi kunde ha gjort det på lön, då hade vi fått det här ut lite lättare. Men om ni ser här så finns det ju min och max både för kvinnor och män. Och då kan vi bara sammanlägga här och se att ja, det laveste tallet här, det var ju 413 600. Det är en man som tjänar minst, det och den person i hela det här datasättet som har minst lön. Medianlön för kvinnor, det finner vi här uppe. Och standardavvike för männens lön. Det är här då. 95% konfidensintervall för förväntningsvärdien för kvinnornas lön. Det ser vi här, det står rätt under genomsnittet. Lower bound och upper bound, det är alltså 95% konfidensintervall. Och hade vi haft lyst på ett för exempel 90 eller 99 eller något annat konfidensintervall, då skulle vi ha ändrat på det för vi genomförde den här. Det du husker, så hade vi möjligheten där. Det stod 95%. Så här har vi gjort lite deskriptiv statistik på ett datasätt i SPSS. Det är inte fullt så lätt att analysera på den här måten i Excel. Men det som är anbefalat att man gör, det är att man markerar här allt. Och så sätter man in en tabell. Yes, den har överskrifter. Då ser det slik ut i Excel. Problemet med Excel är ju, eller en av Excels viktiga egenskaper är att den baseras väldigt på kolonner. Vi såg att i SPSS så fungerade det väldigt bra att vi har liksom kodet här. Jag har en, det är en kvinna. Och här nere har vi två, det är en man som har svart sån. Men i Excel så är det mycket bättre om vi kan ha de här, att vi har kvinnornas lön i en kolonne och männes i en annan kolonne. Då vill det här varit mycket lättare för oss att analysera. Det vi kan göra nu när vi har lagat en tabell, det är att vi kan filtrera här. Så vi klickar på den pilen här och så kan vi hugga av att ingenting är märket. Och så klickar vi kun en, OK. Så ser vi att det som sker nu är att vi får bara med oss alla de linjer. Här går vi för 2, 3, 4 och så hoppar vi vidare här. Från 12 hoppar vi för exempel till 16. Det är för att det är här mellan 13, 14, 15, det är någon män. Så att det vi gör här är att nu har vi fått kun svar som hade att göra med kvinnor. Och då kan vi kopiera det som står här, årslön. Om vi markerar det här och så tar vi Ctrl C. Nu ser vi att det som sker här är att vi kunde kopiera de celler som vi faktiskt ser nu. Om vi så tar och gör så att vi ser allt möjligt, så ser vi att vi har faktiskt bara kopierat de här cellerna. Då kan vi ta och skriva det här in här, så tar vi Ctrl V. Vi kan ta och lima det här in här, Ctrl V. Ser vi att då får vi årslön och så kan vi skriva in att det här är årslön för kvinnor. Så gör vi detsamma för män. Tar vi och filtrerar här och så klickar vi av att det kun ska vara de som har to i sig som visas. Och det betyder att allt som står i de här andra här, det är ju då de som är män. Så samma ting här, vi kopierar årslön, Ctrl C. Vi avfiltrerar den här. Och så limar vi det in här. Och så kan vi skriva in här att det är årslön för män. Nu har vi ju brukt en del tid på detta så att det gick ju lite raskare i SPSS. Men nu har vi två kolonner här där vi har separerat årslön för kvinnor och män. Och då kan vi gå på data, eller dataanalysen. Och så kan vi genomföra någon deskriptiv statistik. Indataområde för oss här, då kan vi ta bägge de här samtidigt. Utdataområde kan vi välja själv. Jag syns det är lite fint att få det i samma regneark. Och jag har kryssat av här för sammandragsstatistik och för konfidensnivå till genomsnitt. För vi huskar ju att vi skulle ha ett sånt konfidensintervall för förväntningsvärdien på kvinnornas lön. Vi har också kryssat av att det är etiketter i första rad. Så. Och då ser vi att vi har fått ut nu
verdiene både for kvinner og for menn. Det ser jo ikke helt pent ut. Om man dobbeltklikker, jeg lager det som en pilsånd, og dobbeltklikker så får man passelig store kolonner her. Så, det som står her, det er jo da de datene som vi er interessert i for kvinner. Og følgende er da de datene som vi er interessert i for menn. Og om vi nå skulle ta det her og analysere, så ser vi at her har vi jo de her tingene. Her har vi jo gjennomsnittene, vi har median, vi har min og max som vi skulle finne ut av her. Og det var også det her konfidensintervallet. Problemet her, så her står det konfidenskoeffisient 95%. Og så står det her 11.785,7795 og så videre. Det her er jo ikke sånn at vi får ikke ut konfidensintervallet automatisk. Så her må vi skrive undre grense. Den kan vi regne ut selv gjennom å ta gjennomsnittet minus den her som du kalles for konfidenskoeffisient. Da får vi det nedre grensen i det her konfidensintervallet, og så har vi øvre grense. Så har vi gjennomsnittet pluss den her. Så det, vi får det i hvert fall litt lettere enn om vi skulle ha gjort det her med en formel. Så tar vi og kopierer det her, så gjør vi det samme her for mennene. Så nå har vi konfidensintervallene med. Så vi kan gjøre det her i Excel, litt mer jobb, men trikset med en tabell er veldig lurt faktisk, om vi skal dele opp i grupper på denne måten og lett få det over i kolonner.